Vad heter du? Johan heter jag. Mer? Nilsson Borsén. Varsågod. Tackar. Från öcker och loge hörs dragspel och bas. Och fullmånen lyser som varden av glas. Där dansar Fredrik Åkare kind emot kind med lilla fröken Cecilia Lind. Hon dansar och blundar så nära intill. Hon följer i dansen precis vart han vill. Han för hon följer lätt som en vind. Men säg varför rodnar Cecilia Lind. Oj. Vännen, din självinsikt kanske inte är den allra bästa. Du kan trycka in någonstans i en körmassa så kan du stå och blåsa på där. Det är en stor tillgång i din röst faktiskt. Men någon solartist är det inte. Tack för att du kom. Tack för att du kom. Tack.